Apple och Google ingår stort AI-samarbete. Vi ska gå igenom vad det här egentligen innebär. Dessutom blir det fokus på bank och på Sell America-traden som uteblev. Varmt välkomna till Börslunch. Tisdag den 13. Stockholmsbörsen är ner 0,5%. Roligt att välkomna inte mer än 3 gäster hit. Vi ska snart prata mer med Kristoffer Lindström som sitter i mitten apropå AI-nyheter Noel nämnde. Säg också välkommen till Daniel Karlgren på Captor och Fredrik Varg förstås på SEB. Ska vi säga något kort om den fenomenalt, nu är det ner 1,5%, men vi har ändå en riktigt stark och motståndskraftig börs. Ja, det fortsätter tror jag. Det är otroligt stort driv in i marknaden och jag tror vi får vänja oss vid att glömma alla problem vi har vid sidan om. Men lite grann som du sa förut innan här att det finns en stor nedsida om det smäller till någonting som vi inte räknar med. Men som sagt var, oerhört stark marknad och vi tror att det fortsätter. Hakuna Matata. Lejonkungen har ni sett, säkert visdomsord därifrån. KPI-statistik senare idag från USA är väl huvudnumret på dagens agenda ändå. Ja, förväntat 2,7 i årstakt på core. Samtidigt jätteosäker siffra för vi hade ju den här nedstängningen och är väl fortfarande rätt oklart hur bra statistiken fungerar. Ja. Hur viktigt blir den här siffran kort bara efter de besked och de nyheter vi hade igår kopplat till Fed och oron där kring? Så man har ju prisat bort ganska mycket räntesänkning i kort, alltså i närtid nu då. Och jag tror att om den här siffran kommer in högre än förväntat, det är 0,3 på månaden, säger att den kommer in 0,4, det kommer inte vara positivt för börsen. Ja, en rysare. Vi har flera rysare i kalendern att prata om. Men igår kväll meddelade Apple och Google i ett gemensamt uttalande får väl säga att de ska, vad ska de göra, Kristoffer? De ska samköra AI-funktioner. Ja, precis. Affären handlar ju om att Google kommer att vara de som tillhandahåller egentligen AI-funktionalitet eller de underliggande modellerna för Apple Intelligence och Siri och andra AI-funktioner. Apple har ju alla har väl egentligen tyckt att de har legat efter och inte har något eget. Och alla vet ju hur bra Siri är på att stänga av ett alarm när man försöker. Det här är ju ett bra steg för dem. Men det som det framförallt händer här är ju att liksom Google fortsätter, eller Alphabet fortsätter att vara den ytterst dominanta spelaren när det kommer till det här. Och de har ju sedan länge en relation mellan varandra där Google betalar alltså $20 miljarder per år, vilket är ungefär 15% av hela Apples cashflow i ren profit för att vara default sökmotor på iOS. Och det här är egentligen bara ett sätt för att Apple är den enda som skulle kunna ha varit en riktig konkurrent inom sök. Men varför ska de göra det när de får så mycket pengar? Och nu händer samma sak. Det händer egentligen samma sak. Vi vet inte här hur upplägget är, om man får anta att Apple ska betala Google eller om det är tvärtom eller om de delar. Och det jag tror folk inte har sett här, det är att i söndag så släpptes en separat nyhet där Google släpper ett öppet protokoll för att hantera commerce, agentic commerce, alltså att AI-modes och agenterna ska kunna handla där det kopplas ihop olika typer av system. Och det här är ju den långsiktiga monetiseringen av AI. Det kommer i längden inte vara fokus på att det är en subscription, utan det kommer vara återigen att man monetiserar via köp av produkter. Kommer de ta en take rate av att folk köper via de här förslagen som de här AI-motorerna ger, eller är det någon typ av ads där man köper att man syns? Det vet vi inte än, men oavsett så kommer Google och ännu mer med det här. Och en del i det här uttalandet var att det stod att personalized Siri. Alltså att Siri vet ju, eller telefonen vet, de förstår på ett mycket djupare sätt än bara sökning. Och nu istället så kommer de ju förstå mycket, mycket mer, vilket i sin tur blir att de kommer kunna rekommendera. Det märker att du har tagit 3 bilder på olika soffor. Här är en soffa. Förresten, så här ser den ut i ditt vardagsrum. Här kan du köpa den. Det här är bästa priset.
Jag vill höra lite mer om invändningar och kritik, men från börsflanken då? Är du orolig för en AI-bubbla? Nej, det är inte. Den frågan har man ju fått många gånger och många hävdar ju att det är en AI-bubbla. Jag tror inte det. Sen kommer det förstås vara de här bolagen vi pratar om och många andra förstås att vissa bolag kommer få det tufft. Det kommer upp nya konkurrenter hela tiden och inte minst från Kina och så vidare. Men det är först nu vi börjar använda det på ett riktigt sätt. Jag kan jämföra det nästan kanske dåligt, men om man tittar på bredband slutet av 90-talet, plötsligt börjar man använda det. Vi har pratat om AI och digitalisering länge. Men nu är det en del av vår verklighet och inom SEB jobbar vi med det stenhårt hela tiden. Allt ifrån rådgivning till dokumentering och allting. Och det skapar ju mer produktiva bolag. Apropå bubbla, vi såg att de här bolagen igår ändå bara var upp svagt. Jag undrar ifall du har någon reflektion kring det? Alltså, det har ju gått väldigt starkt, för det har funnits en del diskussioner. För några månader så kom det ut att Apple håller på att upphandla det här och kolla på det. Så det kan nog finnas inbakat en del i priset att det här skulle ske. Men jag tror också folk inte riktigt... Det är så svårt att föreställa sig vad det här i längden leder till. Alltså nu blir ju... Om man säger Google eller Alphabet City då, de äger alltså Android som är största operativsystemet och sen kommer de vara i AI-lagret i det näst största iOS. Och sen äger de den största sökmotorn och de äger den största browsern. Och de äger YouTube och de äger Waymo och de äger massa andra grejer. Det är en helt sjuk koncentration av makt, vilket Elon Musk bland annat då kommenterade om. Det kan man ju förstå för att han är en konkurrent, han vill ju inte det. Det tråkiga är ju att det är väldigt, väldigt svårt för nya aktörer att kunna mota, för de har en helt galen infrastruktur. De är bara de tredje eller fjärde största hyperscaler med cloud, med Googles och alltihop. Och det är så svårt att konkurrera. De kan prisa bort, de kan ge saker gratis och de kan ta marknad. Jag har en kort sista fråga till dig, Daniel, men vill du flika in någon reflektion här utifrån det här resonemanget? Men jag håller verkligen med. Jag tror att det här med konkurrensen är den stora frågan här. Det har ju varit lite USAs styrka genom åren att kunna undvika den här typen av maktkoncentration i företagsvärlden och nu verkar man helt ha släppt det. Man blockar det förvärv, men man blockar inte det här överhuvudtaget eller lägger sig inte i. Ja. Det är principiellt bedrövligt kan vi enas om, men är du köpare eller säljare av Jag har ju Googles köpt det aktie? för någon månad sedan, för jag ser inte att det kommer bära något annat håll liksom. Jätteintressant. Kristoffer Lindström, stort tack för de här reflektionerna. Vi går vidare till nyhetsblocket idag. Ja, men det gör vi. Och vi börjar utomlands idag. För Zalando lyfter ungefär 5% efter ett köpråd från Barclays. Banken skriver bland annat att oron kring AI-relaterade risker är överdriven. Sen kan vi också nämna lastbilsjättarna Volvo och Traton som försvagats idag efter att ha fått sänkta rekommendationer. Och Morgan Stanley har sänkt Traton till undervikt från jämvikt och Volvo till jämvikt från övervikt. Dessutom så har ABG säljstämplat Trelleborg som backar 4%. Och apropå det, Fredrik, vad är ditt råd kring verkstad just nu? Nej, men om tar de här bolagen och pratar om, jag förstår ju värderingsmässigt att man kanske trycker ner dem lite grann, men jag köper det inte överhuvudtaget, för det är ändå de som ligger first in line när det vänder i konjunkturen och det är det vi spelar på just nu. Och det här just-in-time-samhället, när det bromsar då drar ju speditörerna, de drar ner direkt på nya köp och nu så kommer det här. Sen får inte glömma på Volvo och Traton, det man inte pratar om. De växer inom försvar också, de kommer ju leverera en hel del olika typer av transportfordon och så vidare, så att jag är oerhört positiv till just Traton och Volvo måste jag säga. Daniel, är du också team liksom stark konjunkturtillväxt i år? Så jag tänker också att det är mycket investeringar som måste göras. Det ska finansieras på något vis och det ska göras, det kommer ta tid. Det måste finnas massa ingenjörer som kan leverera allt det här. Fabriker ska byggas. Jag tycker det är väldigt talande för till exempel Saabs värdering. Att order till ingången är jättepositiv, men frågan är ju hur lång tid det tar innan man kan realisera. Sånt struntar vi nu, känns det som. Ja, lite så Men det där faktiskt. tror jag är största risken, just det här med flaskhalsar. Finansieringen, det är det minsta bekymret just nu, ska jag säga. Bankerna, vi har gått igenom en, låt oss kalla det för lågkonjunktur, och bankerna har inte förlorat några pengar. Så alla banker är ju mer rustade än någonsin, oavsett om det är amerikanska eller om det är svenska, europeiska banker. Så att det ser ju riktigt, riktigt bra ut. Jag tänkte vi skulle snacka lite banker faktiskt. Nästa nyhetspunkt var visserligen att Nikkei stigit över 3%, men det gör det väl hela tiden. Trump lyckades däremot sänka amerikansk banksektor, framförallt American Express, men även storbankerna åkte på däng eftersom han vill införa ett kreditkortsräntetak på 10%. Det känns som att affordability eller liksom konsumentens välmående har blivit Trumps
nya stora projekt? Ja, sedan ett par dagar tillbaka kan man väl säga. Och det har väl med mellanårsvalet att göra, tänker jag i alla fall. Att, det ser ju inte jättebra ut för honom. Han har ju konstaterat att det är troligt att han kommer bli impeached igen om man förlorar majoriteten i kongressen. Så att nu måste han liksom step up här för att vinna tillbaka väljare. Och allt har ju blivit väldigt dyrt. Vi har haft kanske 25% prisökningar över tid nu ett tag i USA. Löner stiger i och för sig också, men han har ju gått ut med inte bara den här grejen, han har ju också... Att köpa obligationer på bostadsmarknaden? Ja, via de stora instituten och sen att inte kommersiella aktörer egentligen ska få köpa villor då, alltså enfamiljsbostäder. EQT åkte på en smäll på det där, de äger massa... Det har ju varit en jättestor investering. Du köper dem och hyr ut dem helt enkelt. Har du några reflektioner kring det här, Fredrik, kopplat till det här förslaget från Trump? Nej, men alltså det är ju typiskt Trump då, kan man säga, att han ska styra hela marknaden. Det är ju fascinerande, va? Men om någon lyckas så är det väl han då. Men den amerikanska befolkningen är ju världens mest skuldsatta befolkning och speciellt det gäller konsumtionskrediter. Så det här är ju ett bekymmer och du och jag, Gabriel, vi har ju pratat om det här lite off the record, inte off så, men just kring fordon, alltså kring personbilar där, jag vet inte hur många procent det är, men det är en klar majoritet ligger i olika typer av kreditfonder, hedgefonder och så vidare. Och amerikaner har problem att betala, men det ser inte banksystemet för det ligger utanför. Så det här är ett större problem än vad vi vet. Kanske ett av de större problemen internt i USA faktiskt. Private credit blev ju lite av en snackis förra året men dog ut kort. Du som gillar krediter, har någon... Ja, men det var ju subprimen av det här då som var det som small först. Trikollor, folk som man inte egentligen visste om de ens fick vara i USA då, som hade fått leasa bilar. Köpa bilar, precis, på kredit. Mm. Men de fina bankerna och de som inte har några kreditförluster trots att det var tuffa tider, de rapporterar, JP Morgan är först ut ikväll. Vi har en späckad vecka med många amerikanska stora finansnamn. Och det är väl ändå en sektor som mår ganska bra trots problemen vi precis pratade om. Ja, absolut. Och tittar på amerikansk bank då, i all synnerhet de sista 2 åren, även om de har gått igenom en tuffare period, så har det varit starka rapporter och sista kvartalet var ju väldigt starka rapporter, så att jag tror det kommer fortsätta. Det är liksom i Sverige då, för att ta Sverige som vi förstås har i ryggraden, så är det väldigt få förluster, ganska små förluster i det amerikanska systemet och vi är rädda att det ska komma upp förstås, men där är vi inte idag, så att amerikanska banker kommer kicka igång riktigt, riktigt starkt tror jag, som de har gjort de senaste kvartalen. Och det kommer sätta tonen här i Sverige också förstås. Jag tror att det har mycket, man kan ju titta på arbetsmarknaden, så länge den ser positiv ut så är det ju svårt att se att banker ska gå dåligt. Så. Ja. Så länge vi får indikationer kring det så bör det indikera fortsatta kursuppgångar här framöver. Eller är det något annat i rapporterna som kommer vara viktiga triggers framåt här? Nej, men alltså jag tror att det är jättesvårt. Vi pratar om det med rapporter av verkstadsindustrin, hur det kommer vara. Vi pratar statistik, 0,4 hit och dit. Men i slutändan så har inte marknaden brytt sig så mycket. Det får en skvalpning över dagen. Jag själv har också haft väldigt fel under förra året. När man glömmer inte hela investerarkollektiv, eller inte investerarna, tar du världens främsta ekonomer så trodde sig ju alla att vi skulle få en recession om vi tittar det var det man sa under första halvan av 2025 och det blev ju inte så. Och nu går vi ut där vi har en helt annan marknad och Sverige ska svänga upp rejält i år med en tillväxt på 2,8%. Jag vet inte vad du har för syn på det, men det är vår prognos i alla fall. Och det är klart, det är alldeles för tidigt för att börsen ska gå ner. Punkt. Och det är till och med så att när, det är min erfarenhet eller inte erfarenhet, det är ju klar fakta att när investerarkollektivet tycker att det är fullinvesterat, det är då du får den här sista piken och då är ju fear of missing out, det är då de sista börjar köpa, det är ytterligare 10-15%, så att 2026 kan bli ett riktigt bra börsår tror jag. Håller du med och var lägger du pengarna i din allokering? Nej, men jag håller verkligen med om att den här sista resan på börsen kan verkligen komma från ingenting då. Vi har ju sett ännu värre än 20%. Om vi tänker millenniebubblan till exempel så fick vi väl 50-60% till innan det small egentligen på riktigt då. Jag tror långsiktigt så är det mer skuldsättning, framförallt kanske i USA. Och jag tror att det har med den här affordabilityn att göra också. Att om amerikanska staten betalar 5% för att låna pengar på 30 års sikt och så har du 30-åriga mortgage bonds, alltså bostadsfinansieringen, den ligger på över 6% för amerikaner. Det är väldigt mycket pengar. Det är svårt att se att man kommer riktigt lösa det här om man inte gör något extremt egentligen.
Och Trump kan ju göra väldigt extrema grejer. Som att åtala Fed-chefen och tvinga honom att sänka räntan. menar du? Ja, men lite på den vägen. Alltså. Man förstår att det pratas en del om udda lösningar tror jag, på det här. Så vi får Och se. det här är lika mycket bekymmer som tjusning för att det är alla de här så kallade bekymren som marknaden förbiser just nu och bara knuffa på marknaden uppåt. För det är ju sällan man ser en starkare marknad än vad vi gör just nu. Speciellt med tanke på omvärldsfaktorer. Jag tror inte någonsin har sett det. Jag menar, hade vi gått tillbaka 10-20 år som man är så gammal som man är då och sett det här, alltså vet vi att det hade resulterat i stora nedgångar för 10 år sedan. Men det gör det inte då. Men så stark marknad, var placerar du pengarna i så fall nu framåt? Ja, generellt sett så är ju alltså, Sverige vi är oerhört positiva till och large cap-bolagen i Sverige. Vi har en prognos att det ska stiga med ungefär 10-15% här. Sen har vi då alla de här historiska mekanismerna om du får en extra knuff uppåt. Så det kan du nämnde 20%. Jag vågar inte ta de orden i min mun för det är inte bankens officiella syn ska jag säga. Men det kan mycket väl bli så därför att när alla ska in så blir det trångt i gången och det är lite för enkelt att säga så, men så är det ju. Det är det vi har sett på ta till exempel försvarsbolag sista dagarna. Det är mycket nytt kapital som kommer in i försvarsfonder. Alla ska ha. Alltså vi sa ju vid årsskiftet att nu kan inte Saab dra mer. Nu kan inte få till order, Saab bara rusar och rusar. Men... Sen var man upp 22% förra veckan. Ja, Han har ju P nästan 70 nu tror jag. Så Ja. det finns ju mycket som ska realiseras framåt också. Men annars så tycker jag vi är generellt positiva i Europa jämfört med USA då, värderingsmässigt såklart. För om man tittar ut så är det ju några stora bolag som står för hela den här extrema värderingen av marknaden egentligen. Småbolag i USA inte särskilt högt värderade. Och Europa. Så det är Europas år. Ja, man hoppas väl. Ja, det var ett annat medieuttalande här om veckan eller häromdagen var det väl. Och just att jag tror Europa är den stora bubblaren och vi pratade om det lite grann innan sändningen här också att det har man kanske sagt i 20 år, man har väntat på Europa. Men vi vet ju att vi behöver inte prata om vad för alla vet ju hur det är i Europa. Men om det här blir lugn och ro, det är ändå det som marknaden prisar in. Vi får inte glömma det att det börjar hända positiva saker. Och då så tror jag vi kan få en riktigt kraftfullt uppställ i Europa. Men vi är inte där ännu. Nej. Du gillar ju räntor och krediter också. Vi har en börsoptimism här. Någon reflektion på liksom räntesidan, vart du lägger pengarna, långt eller kort? Nej, men jag lägger nog lång duration nu då. Alltså går ut lite i marknaden. Och det är ju dels för att om vi skulle få problem på börsen så får du ofta en bra reaktion då. På långa räntor. Det vill säga konjunkturen försämras, centralbanken börjar sänka räntor. Får du tillbaka lite pengar. Har man kort duration så får man ju ingenting av den effekten egentligen. Sen har vi fin lutning. Inte i USA men i Sverige och Europa lutar det bra. Och det är bra avkastning på längre räntor nu. Vill du flika in en kort räntereflektion? Nu jobbar vi lite annorlunda. Vi har ju hela allokeringen på investerarna. Men vi har ju, det är så tajta kreditspreadar nu så vi har ju gått lite kort då helt enkelt. Och tar den här låga räntan om man säger så och investera mer i aktier och förväntar oss bättre risk-reward helt enkelt på aktiemarknaden än på kreditmarknaden. Då. Så det är så som vi har gjort då. Jag sitter här och lurar. Får jag ta Fredrik på Novo Nordisk-pulsen? Men jag är lite nyfiken kring kursen. För kikar vi till grafen så verkar det som att det var en vändning där före jul. När man vad var det som hände då egentligen? Det var... Upp 7 på beskedet att man ligger före i piller-racet. Man verkar vara tidigt ute på marknaden med tabletter istället för sprutor. Kan ju markerat någon slags vändpunkt. Vi har spanat efter vändpunkten många gånger i Novo och det har stått oss dyrt förstås. Kanske har det vänt nu? Ja, men alltså vi har ju en köprekommendation på aktien och det är inte så att jag eller vi har legat och tryckt på, eller jag ska inte svara för andra men jag kan ju svara för mig själv och mitt team. Det är inte så att vi har legat och tryckt på. Det är mycket för att vi har åkt på en ganska stor, eller en våldsamt stor smäll egentligen om man tittar tillbaka 1,5 år. Och Novo idag, det är inte samma bolag som vi investerade i om vi ska vara helt ärliga. Tittar vi på omsättningen, den prognostiserade omsättningen eller fakta för 2024 och snart 2025 då och tittar på prognoser på 27 så har vi ju faktiskt en lägre omsättning på bolaget och en vinst per aktie, alltså EPS som växer ännu mindre om man säger som går söderut. Vilket gör då att det är svårt att räkna på det. Den här låga värderingen är motiverad utifrån nuvarande prognoser ska jag säga. Men vi har absolut en uppsida på kanske 10-15%. Men det stora uppsidan är ju förstås att jag tror det är osäkerheten i prognoserna. Vi vet ju att Trump har kommit med nya
Alltså man pressar priserna på alla läkemedel egentligen och speciellt på Novos. Tuff press på det. Det vi inte har pratat så mycket om, inte analytiker heller, ni kanske har hört något som inte jag har hört, det vet jag inte. Men samtidigt har ju det viktminskningspreparat och så vidare kommit in i Medicare. Det kommer göra att det blir en helt annan reach out. Så att jag ser fram emot att se nya prognoser. Jag ser fram emot att se hur väl man lyckas här. För det här skulle kunna vara en riktig bullaktie om det händer så. Om det inte blir något positivt där, då är det svårt att se att den kommer stiga så kraftigt. Jag tror det blir en bra investering, men inte att det blir en där superinvestering. Tiden är uppe nästan. Daniel, du ska få avsluta med en avslutande reflektion, även om du vill flika in på hälsovårdssnacket. Annars är jag fascinerad av att det kom en ny tull igår. Igår skulle Trump lägga 25% på alla som hade någonting med Iran att göra. Precis. Alla som handlar med iransk olja skulle åka på 25% generell tull. Jag känner att det är väl inte mer än vad man redan har. Är det rabatt? Det kanske är mer för många. Ja, men det är svårt att veta. Och sen är det alltid svårt att veta om det här ska läggas ovanpå den som redan finns eller om den ersätter. Och generellt kanske det är svårt att veta någonting om Trumps uttalanden om man ska vara ärlig. 2026 blir ett händelserikt och stimulerande år. Det kan vi väl gärna. Det kommer bli en väldigt spännande valrörelse. Jag tror att det kan bubbla ut saker väldigt ofta framöver nu. Ja. När han ska stödja partiet så att säga för att behålla makten i representanthuset. Bättre än så här blir det inte. Vi sätter punkt för idag och är tillbaka igen imorgon samma tid, samma kanal. Vi ses då. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.